Radio Mises avsnitt 45. Era oanslutna svartfötter i poddetern låter meddela att denna piratradio inte kommer att utvärdera er hudfärg, likt man gör på statliga medieinstitut. Vi kommer inte heller fråga om er könstillhörighet, storlek på kranium eller eventuella förkärlek för rushaltiga drycker. Detta är en libertariansk podcast, vilket innebär att så länge ni inte skadar någon får ni göra ungefär vad ni vill. Brasklapp finns om att det finns en hel del saker som ni säkert gör som vi inte vill höra talas om, så att behåll det för er själva. I studion, Harald Blåtand och Sven Tveskägg. Harald Blåtand, det är alltså du, Klaus. Ja, hej Sven. Hej. Harald Blåtand har alltså konverterat dänerna till kristendomen, men Sven Tveskägg, det är alltså jag, har kläckt en diabolisk plan för att starta krig mot dig med hjälp av hedningarna. Mm-hmm. Trots att det är jag, Sven Tveskägg, som vinner striden, så är det du, Klaus Blåtand, som drygt 1000 år senare får ge namn åt världens mest använda trådlösa teknik för elektroniska mackapärer. Livet är helt enkelt inte rättvist. Hej Klaus! Du vann striden, men jag vann i långa lopp. Evig, ja. Evighet. Mikrofonen är för övrigt inte på Blåtand, inte Tveskägg heller, utan USB. Vet inte vilket krig USB har vunnit, det var säkert något irrelevant. Mm. Nu är vi tillbaks. Ja, inte lika långt mellan som förra gången. Nej, vi tror väl att det här avsnittet, det blir väl ganska exakt en vecka som förra, hoppas vi. Om inte tekniken bryter benet eller armen eller fingret. Vi ska fortsätta lite grann där vi slutade första avsnittet. Prata lite om ekonomiska missförstånd kanske. Mm. Det var vårt allra första avsnitt, fönsterkrossningen. Precis. Det här talar vi ganska ofta om i och för sig. Så att, det är väl inget unikt i våran historia att prata om ekonomiska dumheter. Nej. Innan vi kommer så långt, veckans Mises. Nu har Hans varit duktig och faktiskt tagit fram en veckans Mises. Och den här blir lite särskild för att jag satt och bläddrade igenom en av Mises texter som heter Epistemological Problems of Economics. Och hittar till min förvåning att Mises har kritiserat Gunnar Myrdal. Gunnar Arva Myrdal som då var socialdemokratiska ekonomer. Gunnar Myrdal är faktiskt ganska känd ute i Europa. Ja, vi pratade ju om deras bok Kris i befolkningsfrågan för ett tag sedan. Ja. De var klasskampskämpar och diskuterade ekonomi och rasbiologi och andra saker. Men här är det alltså Myrdals ekonomiska resonemang och framförallt hans resonemang om jag ska säga det är inte hans ekonomiska resonemang, utan det är hans resonemang om arbetarklassen, klasskampen och fackföreningarnas kamp om högre löner som Mises diskuterar och kritiserar. Och för att det här ska bli begripligt så är det så att nu ska jag citera Mises som först säger en del saker och sen citerar Myrdal och sen pratar själv. Och jag tänkte att för att det ska bli så enkelt som möjligt så Klaus, du får vara Myrdal. Okej. Okej. Bra. Klaus är alltså Myrdal, kom ihåg det för framtiden. Sen är det så att den här är relativt snabbt översatt. Jag ska faktiskt översätta hela det här kapitlet som artikel senare. Men nu var jag tvungen att göra det all hast, så om det är lite hattigt och lite ja, knaggligt så får ni helt enkelt ursäkta oss. Vi testar. Det är alltså att Mises kritiserar människor som han kritiserar tillbaks mot dem som kritiserar individualism och utilitarism. Och påpekar att den här kritiken som ofta läggs mot österrikiska ekonomer och individualister i största allmänhet är helt tramsig. Och jag börjar helt enkelt citera så får ni se om ni hänger med. Det är alltså Mises som säger och sen kommer Klaus Myrdal. Citat. Ytterligare ett exempel kanske kan hjälpa för att förklara hur naiva alla protester gällande atomismen, individualismen, utilitarismen och rationalismen av vetenskapen om agerande är. Precis lika tydligt som i fallet vi just diskuterade kommer det här bli tydligt att försök att förklara mänskligt agerande i psykologiska termer som strävande efter makt inte kan vederlägga de slutsatser som ekonomisk vetenskap når via övertygande ekonomiska resonemang. Förtäckt som en opartisk kritik av all socialvetenskap som hittills utvecklats försöker man rättfärdiga ekonomisk interventionism, en policy vars otillräcklighet och meningslöshet sett från synvinkeln av det mål som dess förespråkare försöker uppnå har påvisats av ekonomisk vetenskap. Myrdal hävdar att man missförstår arbetarrörelsens patos. Man tror att den huvudsakligen kämpar för högre reallöner. Sett från en socialpsykologisk ståndpunkt
så är något annat inblandat. Kraven på högre löner och kortare arbetstid etc. är självklart viktiga krav i sig själva. Men på ett djupare plan är det endast ett uttryck för den generella strävan efter makt och krav på rättvisa för en social klass som helt enkelt känner sig förtryckt. Även om det inte finns något hopp om att tvinga igenom högre löner skulle kampen gå vidare. Även om arbetarna hade anledning att tro att en nedgång i produktivitet och sjunkande löner skulle bli resultatet, skulle de trots detta kräva mer makt och medbestämmande i verksamhetens utformning. I den slutgiltiga analysen står mer på spel än pengar. Arbetets glädjer och deras självkänsla är inblandat. Deras värde som män, om man så önskar. Möjligen kan inte större strejk förklaras enbart som en strejk för högre löner. Med det här argumentet tror Myrdal självklart att han förnekat värdet av det obestridliga ekonomiska beviset för att fackföreningar aldrig kan höja lönen för alla arbetare, sett från synvinkeln av arbetarnas bedömning av fackföreningsrörelsen. Så den som vet att granska argumenten djupare eller ur ett socialpsykologiskt perspektiv kommer inse, tror Myrdal, att ur den fackföreningsanslutna arbetarens synvinkel är det inte lönenivån eller frågan om pengar som står på spel. Tvärtom är det helt andra saker på spel, såsom arbetsglädjen, deras självkänsla och deras värde som människor. Om så var fallet skulle det vara omöjligt att förstå varför fackföreningsledare och katedersocialister som stödjer dem om och om igen fokuserar på att upprätthålla i sina offentliga deklarationer att lönerna kan höjas permanent för alla arbetare, vilket bevisats ohållbart av ekonomisk vetenskap. Därtill varför de kämpar så för att tysta alla som har en annan åsikt. Orsaken till detta beteende hos fackföreningsledare och deras litterära allierade är att den fackföreningsanslutna arbetaren förväntar sig en ökning i sin reella inkomst. Ingen arbetare skulle ansluta sig till ett fackförbund om den inte kunde hoppas på löneökningar, utan tvärtom skulle behöva utstå lönesänkningar. Inte ens utsikten av arbetsglädje, självkänsla, mänskligt värde och liknande skulle göra honom en vän av fackföreningar. Fackledaren vet att förväntan om högre inkomst är den enda anledningen till fackföreningsrörelsens grundande och det som fortfarande håller den samman. Det var långt. Det var rekordet. Ja. Den korta förklaringen Mises kritiserar. Myrdal hävdar att det inte är löneökningar för löneökningars skull som fackföreningsrörelsen finns, utan för att arbetarna vill känna att de har makt. Mises påpekar att det här är bara en bekväm utväg ur det faktum att ekonomisk vetenskap har bevisat att fackföreningen inte kan ge högre löner till alla arbetare, utan bara möjligen vissa arbetare på andras bekostnad. Just det. Det var intressant att vi har en koppling där mellan Myrdal och Mises. Myrdal var ju ganska erkänd som ekonom. Han fick ju till och med Nobelpriset tillsammans med... Han fick det med Hayek 1974. Ja. Året efter Mises dog. Ja, då kunde man ge till en österrikisk ekonom och då blev det naturligtvis Hayek och inte Mises. Sen är det ett låtsaspris naturligtvis. Men Myrdal var ju med i den ekonomiska debatten, självklart. Och det fanns ju många på den tiden. På den här tiden var ju den ekonomiska debatten... Om man läser skrifterna så får man känslan av att det här togs på djupaste allvar om hur, vad ekonomi hade att säga om världen och vår del av världen. Det känns inte riktigt så längre. Nej, nu är det mera feels. Ja. Hur känns det? Och framförallt nu för tiden så är det mera nonsensartade. Det är väldigt mycket sådana här elfenbenstornsteorier nu för tiden. Makroperspektiv. Ja, det är intressant här, för Mises han pratade om socialvetenskapen. Och han hade ju, innan han kallade sin vetenskap för praxeologi, så ville han kalla den för sociologi. Men så upptäckte han att det var upptaget redan och hade lite andra associationer. Så då använde han praxeologi istället. Men det handlar ju hela tiden om vilka incitament är det som driver... Men praxeologi handlar om incitament egentligen. Vad är det som driver människor att försöka göra det de gör? Och jag hade faktiskt en diskussion igår med en bekant... Katedersocialist? Ja, någon slags liberal människa. Okay. En kvinna. Amerikansk liberal då? Ja, absolut. En progressiv sådan. Jo då. Mm. Och hon pratade om då det här med... Vi pratade om familjer och familjers upplösning och så här, skilsmässor. Och pratade om att det är många barn som lider. Och diverse psykiska problem. Och så gjorde hon korrekt
kopplingen till att mycket av det här har att göra med den kvinnliga frigörelsen, som det kallas. Det har blivit billigare att skilja sig, att bryta upp en familj. Billigare då inte bara i ekonomiska termer utan även i sociala. Och hon menar att men det måste ju gå att kombinera den här frigörelsen med stabila och lyckliga familjer. Och jag försökte förklara då att man kan tycka att det måste gå, men man ska komma ihåg att människor reagerar på incitament. Om man gör det billigare för människor att bryta upp sin familj, då kommer det, då kan man tycka vad man vill, men det kommer bli flera som bryter upp sina familjer. Det kommer bli flera barn som råkar illa ut. Och lite grann samma resonemang som med Myrdal här. Han hävdade att det var, ja, det finns en liten parallell, en praxeologisk parallell i alla fall. Ja, det är ju, nu ska vi säga att Myrdals incitament i den här debatten var att han skulle förtjäna att han var en god katedersocialist naturligtvis. Och han ville naturligtvis tro att arbetarna och kampen går vidare, även om någon tråkig ekonom som Mises har bevisat att arbetarna inte kan få högre lön av kampen. Så var ju inte det som var det viktiga naturligtvis. Och man kan förstå varför Myrdal säger det här, men som Mises påpekar, arbetarklassen håller troligtvis inte med honom. Om de trodde att de skulle få sänkta löner och gå med i fackförbund, så skulle de sannolikt inte göra det. Nåväl. Det, det blir lite svårt att läsa såna här texter i radio, men vi har sagt att vi ska ha veckans Mises, så vi kommer göra det ändå. Jag hoppas att jag till min nästa artikeltid har hunnit översätta den här lite bättre och lite snyggare, och i sin helhet så kan man läsa den. Det är en intressant tidsålder som den speglar, tycker jag. Absolut. Ja, sen var jag nästan tvungen att nämna den här veckan. Veckan som förgick. Det var ju någon form av rekord i dumheter. Vecka 9. Det var en hel del Orwell-anspelningar, tyckte jag. Kan det stämma? Du som vet lite om hur den är skriven och sådär. Ja, och det var nog en hel del Orwell-anspelningar, ja. Kan ha varit det. Mm. Du har förhört dig med författaren och kommit fram till att det var en del Orwell-anspelningar. Jo, det tror jag han varken dementerar eller förnekar. Nej. För de som inte vet, så har vi alltså en hemlig liten dvärg som sitter i en låda 6 dagar i veckan, och var sjunde dag dyker han ut och skriver något jättesarkastiskt. Och sen går han tillbaka in i lådan och läser tidningen igen. Precis, så går det till. Så går det till. Nej, men veckan som förgick är också en sån här sak som det händer att folk frågar varför vi håller på med. Och med sarkasm, humor och skall sunt förnuft vinnas. Kan vi säga så? Ja, alltså vi blandar ju både allvarligt och humoristiskt. Det måste ju vara lite roligt ibland också. Precis, och samtidigt finns det ju en allvarlig tanke i alla nyheter vi tar upp. Vi tar inte upp saker som vi inte tror har en påverkan på världen. Ja, jag tog upp en nyhet från veckans lokaltidningsbesvikelse en gång. Den kanske inte hade så stor påverkan. Den kanske vi kan inte skriva av. Men mycket av det vi tar upp tar vi upp för att vi tycker att på ett plan så spelar det här roll. De här dumheterna har en negativ effekt på världen som vi lever i. Och därför ska de narras med, så folk förhoppningsvis tar avstånd från det. Jag vet inte. Nu sitter jag här och flummar bara, jag vet inte. Ja, jo, nej, men det är så. De flesta har en poäng. Men det finns även vissa grejer som vi tar upp bara för att det är så fantastiskt dumt och roligt. Ja, samtiden är dum. Mm. Ha, med det öppnar vi dumstruten. Братской поддержки жителей Крыма и Севастополя, когда они твердо решили вернуться в свой родной дом. Это событие навсегда останется в моем. Hans första notering. Jag snubblade på en Facebookgrupp som hette Sverigedemokraterna ut ur riksdagen. Och enligt beskrivningen av den här gruppen ska de samlas den 9 september 2018 för att rösta. Och med det här så ska Sverigedemokraterna åka ut ur riksdagen. Och jag tror att de har blandat ihop parlamentarisk demokrati med Robinson. Så att till alla er som är med i gruppen, ni kan inte rösta ut partier, bara rösta in partier i riksdagen. Även om ni går med i Facebookgruppen får ni inte rösta ut Sverigedemokraterna. Men vore det inte en fantastisk grej att få göra? Att rösta ut partier, det vore ju jättebra. Det tror jag absolut. Det gjordes en undersökning av hur folk skulle rösta. Och det säger väl lite om våran värld att Sverigedemokraterna skulle fått minus 37%
Om man fick rösta ut och in partier. Ja. Nej, då vilket betyder väldigt många. Då skulle till och med jag gå och rösta. Ja, fast då måste jag ju få rösta ut alla partierna, känner jag. Jag vill lägga 7 negativa röster. 9. Du vill inte diskriminera någon? Nej, det är ju fascism. Mm. Och så kan vi inte ha det. Du var på trolljakt här om veckan. vi sa att vi ska nämna mer om det här senare, och så gjorde vi det inte. Jag tyckte det är fantastiskt. Jo, nu kommer vi till Hans erkännande här, och den här måste erkännas. Så att ni får garva åt den. Jag gick på trolljakt. Jag blev inspirerad av andra människor på internet och kom fram till att det finns jättemycket såna här ryska syops-troll överallt som försöker få oss svenskar att bli väldigt inställda till Ryssland och misstro våra egna medier. Jag hissade fanan och gick ut i våra kommentarsfält och hittade raskt 2 stycken ryska troll som bara var där för att kommentera. De var utskickade från Ryssland för att försöka förklara hur bra Ryssland var och hur dåliga våra myndigheter var. Och då upplyste de här att jag har minsann sett igenom er, era ryska troll. Sen visade det sig att en av trollen är en av våra äldsta kommentatorer här i Sverige som råkar känna grundarna av institutet. Ja, tänkte jag. Ja, men man kan ju inte träffa rätt varenda gång. Jag har hittat 1 riktigt ryskt troll. Jag gjorde till och med lite sån här internetdetektivjobb. Och det visade att visst fasen kommer det ryska troll från en IP-adress i Ryssland. Ha! Bevisat! Sen visade det sig att efter några kommentarsväxlingar fram och tillbaka, så jag påpekar att det här ryska trollet skriver grammatik som en kråka, så började det ryska trollet skriva grammatik bra mycket bättre och påpekar för mig i ganska avancerade ordalag att jag är en fullkomlig idiot på ett sätt som gjorde det otvivelaktigt att den här människan sannolikt har en viss libertariansk hållning, sannolikt är svensk och sannolikt eventuellt är intelligentare än jag är. Och sen gjorde jag det jobbigaste jag gjort på väldigt länge. Jag bad om ursäkt för att jag var en idiot och så avslutade vi trolljakten. Så nu vet ni, så gick det när han skulle avslöja ryska spioner i Mises.se's kommentarsfält. Ja. Plågsam historia. Dessutom verkar vara en var en av våra få kvinnliga läsare, tror jag också, eller? Mm, som påpekat att jag var en idiot, ja. Mm. Ja. Rub it in, why don't you? Ja, det är bra. Man ska kunna det är starkt att kunna be om ursäkt och backa om man gör bort sig. Vi bjuder på den. Ja, då. Sen har vi internet som amerikanska myndigheter ska reglera. Vi får se hur dåligt det blir. I värsta fall så har vi sagt planer på att köpa tryckpressor om 10 meters FM-mast. Får se om det går så långt. Ja, det här är ju fantastiskt. Det följer alltid det här mönstret. Vi ska rädda barnen, vi ska rädda konsumenterna. Mm. Och det är ett problem som liksom aldrig har funnits som man försöker lösa. Ja visst, vissa har sämre och andra har bättre internetanslutning. Ja, då byter man väl om man är missnöjd. Vill ha något mer prisvärt. Det som inte sägs är att det finns en företagsagenda bakom det här. Men du kan prata på så. Nej, men, och det är precis dit jag vill komma. För det är alltid så det är. Jag tror att ett enkelt överslag, ungefär 99% av alla lagar tillkommer av 98 kanske, tillkommer genom specialintressen som lobbar, har skrivit färdigt lagen, har propagerat, satt upp hemsidorna, intresseorganisationer och så vidare. Mm. Och det är samma sak här naturligtvis. Vad heter lagen? Den heter Net Neutrality. Ja, och den går ju till viss del ut på att ingen ska kunna få prio på internet. Det är nämligen så här att det finns några internetföretag, ingen nämnd och ingen glömd, som behöver mycket mer bandbredd för sina tjänster än andra. Ni kan gissa vilka de är. Och då är det så att vissa sådana här företag har då kontaktat internetleverantörer, vad jag har förstått, och köpt sig till prioritet i näten för att deras tjänster ska hålla. Det vill säga så att de får prioritet över vissa andra anrop som anses mindre kritiska. De köper alltså den här tjänsten, så att ansluter man till deras tjänster så får man lite turbo och alla andra får vänta lite i kö, och de betalar extra hos bredbandsleverantörerna för det här. Det tycker inte deras konkurrenter om. De har inte själva råd eller möjlighet att betala extra för att kunna få lite extra speed på internet. Så då försöker de lagstifta mot det här så att ingen ska få prioritet på internet. Det är lite härifrån den här lagstiftningen började. Sen har den säkert urartat därifrån. Men självklart så finns det en grupp bakom det här som kommer tjäna på att deras konkurrenter får eller inte får göra vissa saker. Och det passar ju bra också att
att politikerna får lägga vantarna på det här kommunikationsmediet i ännu större grad i samband med det här. För nu ska det upp en myndighet och det ska regleras och det ska godkännas säkert och licensieras och ja. Allt det här. Sen naturligtvis, det är ju inte så att amerikanska NSA inte redan vet allt som någonsin har sagts på internet, men ja. Men ingenting som inte är så dåligt så att inte en myndighet kan göra det sämre. Internet kommer inte gå under, men det kommer bli lika dåligt ungefär som Televerket. Jag läser inte säga att det kommer bli dåligt. Det kanske till och med kommer fortsätta utvecklas och bli bättre. Men vi vet ju inte hur bra det hade blivit om det hade fortsatt att få vara friare. Och det man också kan vara säker på är att det kommer vara dyrare. Det kommer vara dyrare och det kommer vara sämre än vad det skulle kunna ha varit. Så kan man säga. Så att, ja, det går ju aldrig att veta konsekvenserna av sådana här beslut. Mer än att de borde inte tagits. Det finns väldigt få saker om något som bör regleras av en myndighet. Nu är jag så här diplomatiskt och säger få saker istället för inga saker. Men vi ska göra lite rätt för eventuella nya lyssnare. Hej, nya lyssnare. Här kritiserar vi myndigheter dagen lång och är fruktansvärt anarkistiska. Men i vilket fall. Poängen med den här regleringen är, man kan alltid fråga sig, vad för mål ska den uppnå? Vad kommer kostnaden vara? På vem kommer få lida för det? Och i samtliga fall som man påbjuder en sån här reglering så brukar det vara saker att målen är luddiga och fluffiga ideologiska föreställningar om någonting som en myndighet kan uppnå. Det kommer kosta bra mycket mer än någon vill betala och konsumenterna kommer i största del få betala för det. Så det, brukar det bli. Men det hela är också absurt, va? Därför att ska inte en som använder infrastrukturen mera, som är mer beroende av bra infrastruktur, kunna lägga lite extra pengar för att få stöd för det? Från konsumenthåll så är det okej. Du får ju köpa mer bandbredd, bättre internet. Men när en leverantör, ett företag som levererar en tjänst, vill göra det här, då är det ajabaja. För då är det otillåten liksom, köpande av skaffa sig konkurrensfördelar. Och ingen dessutom tänker på att om någon kontaktar, säg att de kontaktar en svensk bredbandsleverantör och säger hej, för 1 miljon om året så vill vi ha prioritet i era nät. Får vi det? Ja, säger de. Varsågoda. Vad gör de med den här miljonen? Ja, 990 000 av dem kommer de göra för att köpa utrustning som gör att den här prioriteten gör att det fortfarande blir samma hastighet i det nätet. Så att det är liksom så här, det är någon som blev skitnödig som vanligt. Ja, det är någon som såg en möjlighet naturligtvis. Jag gillar analogier. Skor är min favorit, men jag har en annan här. Du har gruvbolag till exempel. Som måste frakta enorma mängder malm. Antingen med lastbil eller med järnväg, båt. Och det här, man vill kunna frakta så stora last som möjligt för att slippa ha så många tåg. Och det här kräver då att man har riktigt bra järnväg. Vilket leder till att gruvbolag ofta är med och finansierar järnväg. Och de sträckor som bara går ut till dem själva, deras gruvor, det betalar de helt själv. Men på de allmänna näten är de, ja, de är inte främmande för att hjälpa till att betala för att det ska hålla. Och det här är ju samma sak. Skulle det vara otillåtet då? Skulle det vara omoraliskt på något sätt? Ja. Ja, vi kan lämna den frågan. Vi kan gå vidare. Jaha, då tar vi den här veckans dummaste nyhet. Och den här gången så ska vi leker leken läsa utan att kommentera. Jag tror att det är Klaus tur. Ja, det handlar om, jag får bara säga att det handlar om Sveriges kulturminister. Och det här är Björn af Kleen som i DN har skrivit en hyllningstext till kulturministern. Han sitter och åker bil med henne till Uppsala. För att vara med henne på en dag. En arbetsdag. Hon slår mig på handleden. Hon får inte nog av solnedgången. Titta! Vi skiter i Uppsala nu och hittar ett öppet fält istället. Många statsråd har drabbats av frihetsbegär i baksätet på en blank regeringsbil. Det ovanliga med Alice Bah Kuhnke är att hon ger röst åt sina impulser. I bilen äter jag en chokladkaka till mellanmål. I kultur- och demokratiministerns jargong blir jag till slut chokladmannen. Vad sa du alldeles nyss, chokladmannen? Vad var det du sa? Jag borstar bort några flan från byxorna. Hon tar notis. Ja, det ser ju väldigt dåligt ut att ha en chokladfläck på snoppen. Vi närmar oss lärdomsstaden. Kulturministern samlar ihop sig.
ligger ett antal mobiltelefoner i hennes knä. Min egen med den påslagade mikrofonen. Hennes privata i ett silverhölje, regeringsmobilen. Är det här din? Jag talar inte på min. Olla din egen du. Hon kluckar förtjust. I nästa sekund står hon på renässanstrappan till universitetshuset och tar i hand med rektor Eva Åkesson. Får jag ta en till? Ja, fortsätt du Klaus. Ja, jag fortsätter Klaus. Det här, kom ihåg att det här är en svensk minister. Det här visar ju liksom att hela grejen är på att låtsas, det här med politik. Det är så oseriöst. Okej. Okay. Via teologi och svenska studier i Lund sökte hon som 20-åring jobbet som programledare för SVT:s Disneyklubben. Ett definitivt brott med föräldrarnas litanior om USA-imperialismen. TV-karriären kulminerade ett decennium senare på TV4 då hon tillsammans med Lennart Ekdahl intervjuade partiledarna inför valet 2002. Parallellt pluggade hon statsvetenskap på Stockholms universitet. Kände kraften i att sitta i F-huset och diskutera EUs tre pelare. Statsvetenskapen var som heroin för mig. Det var samma känsla som jag upplever nu som statsråd. Samhället är inte hugget i sten. Vi formar själva våra liv. Liberalism. Demokratin i scenen. Ja. En till. Ja, okej, en till. Det var den här du skickade till mig och sa, läs den inte. Varpå jag naturligtvis läste den omedelbart. Jag slutade långt tidigare i ren desperation, men fortsätt det. Framgången enligt Mia Törnblom är bara Kunkes mix av ansvarsmedvetenhet och driv. Många med hennes uppväxt blir grubblare med väck i pannan, inte hon. Törnblom pekar på hennes bergfasta värdegrund. Hon har riktigt svårt att fatta varför människor som tjänar över 50 000 inte skulle vilja betala mer skatt. Det är värdegrund. Sen har vi Daniel Suhonen. Inte sedan Håkan Juholt har en svensk politiker varit lika utåtriktad, lika övertygad om sin egen lämplighet på posten, lika förtjust i offentligheten. Det är Daniel Suhonen som gör liknelsen. Håkan Juholts informella rådgivare och författare till boken Partiledaren som klev in i kylan. Suhonen intervjuade Bah Kuhnke häromdagen för tidningen Arbetet. Ett uppsluppet möte. Skrattigt. Först när Suhonen lyssnade igenom bandet fick han isande Juholt-vibbar. Oförsiktigheten. Ska Sverige ge asyl åt Edward Snowden? Frågade Daniel Suhonen. Ja, vad jag minns blev han erbjuden att få en rättegång i Sverige, svarade Bah Kuhnke. Ja, nu blandar du ihop Snowden med Assange. Ja, just det, Snowden. Vad var frågan? Det är Sveriges kultur- och demokratiminister som talar. Vad var frågan? Håkan Juholt brukade aldrig säga vad var frågan. Han brukade bara svara på något helt annat. Och jag får inte läsa den här när hon uppar på brösten då, eller? Nej. Okay. Tyst Klaus, det där klipper vi bort. Usch, fy. Ja. Det här är en anständig podcast som nästan är barn till låten. Fast jag vet inte varför barn skulle lyssna på den. Det är ju deras framtid vi förklarar inte finns. Nåväl, hade vi något om framtidsministern också? Nej, vi kanske tar det nästa avsnitt. Ja, vi hade mycket i veckan så att det är bara att läsa där. Okej. Okay. Mm. En väldigt kort notis. Från Dagens Industri tror jag. Det är någon som har påpekat att, och det här är kanske den rimligaste teorin till varför svenska skolan är helt värdelös. Vi har dryga tusentalet statliga skolforskare som sitter och försöker komma fram till hur skolan ska drivas. Varav de flesta vet ingenting om hur skolarbete bedrivs i skolan, visar det sig. Det här är en av de få argumentationer hittills jag faktiskt kan tro på. Har man 1000 statliga skolforskare så kan man räkna med att skolan kommer gå åt helvete. Ja, dels det och dels det faktum att den är liksom rent igenom politisk. Båda har ju inte gått heller naturligtvis. Nej. Mer om det framöver. Nästa år, året efter det och året efter det. Men de 100 dagarna har gått nu va? Så han har väl fixat skolan nu, fröken Bigelin? Fröken Bigelin? Ja, han skulle ju laga skolan på 100 dagar. Fröken Bigelin var ute i tidningen och sa att vi förväntar oss att nästa års PISA-resultat också blir ganska dåliga. Är det ett erkännande av att han borde avgå? Är det kanske det att hans 100 dagars insats kommer ta lite tid att få genomslag? Det var inte de här 100 dagarna han menade. Det är 100 dagar någonstans i framtiden som han ska läsa skolan på. Ja, just det. Just nu så har han andra viktiga saker för sig som att stå på YouTube och göra hjärtsymboler och sådär. Grekland? Grekland, ja. Denna följetong. Vek ner sig. Ja, fast de vek ju ner sig. Din favoritfinansminister... Ja, det
aldrig får vara riktigt glad. Han varade i 2 veckor. Ja. Ja, det är tragiskt. Ja, framförallt är det så. De ville ha lånet. Mm, ja. Det är ju så här att vad Tyskland och EU och IMF och Europeiska centralbanken gjorde som vanligt var att de sa hopp. Nej, men vill ni inte ha någon nödlån så fine, men då kanske ni inte ska räkna med att vi håller ert banksystem under armarna heller. Vilket de har gjort i 3-4 år nu. Och så började folk ta ut pengar om grekiska bankerna, och så kom den grekiska regeringen på att hoppsan, vi är så fruktansvärt dåliga på att styra det här landet, så utan EU så rasar det. Istället för att göra reformer och fixa land själva, så med vi tar lite nödlån, tack. Ja. I'll take nödlån for 500. Nu var det ju faktiskt så här att jag trodde ju faktiskt inte uppriktigt att den här mannen skulle få det här på fötter. Och det har jag faktiskt dokumenterat på. Alltså, är det så? Mm. Det var faktiskt en som kom till mig och sa, hur kunde du veta? Så drog jag något praxeologiskt resonemang i alla fall. Ja. Men han var ju han var rolig. Ja, framförallt så sa han ju emot, vilket ju det är alltid kul när någon låter överherrarna veta att de lever på lånad tid, ja. Även om de kan ha en hel del tid kvar. Ja. Men ytterligare ett försök i Grekland att säga emot, och ytterligare en insikt om att tills de skär ner så mycket så att de kan leva på sina egna pengar, så får de göra som EU säger. Sorgligt, men sant. Vi hoppas naturligtvis att EU går åt pepparn och att Grekland klarar sig, men vi vet alla att till nedskärningar eller fail, helt enkelt. Ja, nästa, Jan Guillou. Jan Guillou börjar bli gammal, han är typ 70-årsålder nu. Jaha, så pass. Ja. Men det hindrar nog inte från att gå ut och påpeka att det är mer synd om palestinier än om judar. Nu sa han inte exakt det, han sa att muslimer hotas mer än judar, så att antisemitismen är inte så stort problem i Sverige. Och så kanske det är, men sitta där och jämföra vem som utsätts för mest hot känns lite... Ja, vad säger du, Klaus? Ja, det är väl lite omöjligt skulle jag vilja påstå, dessutom. Ja, om inte alla rapporterar hoten, CCR Jan Guillou på hoten, så kan ju inte han veta så mycket om det. Han kan ju... Ja, precis. CC Expressen, om inte annat. Tillsammans med de luncher som man äter och när man bryter upp sina kärleksförhållanden. Man kan rapportera in upplevt våld. Det måste vi... Nu har inte vi förberett, men någon gång måste vi debattera varför medelålders moderata farbröder känner för att rapportera om sitt kärleksliv till Expressen. Ja, men det gjorde ju Renfjäll, gjorde också det nu i veckan. Ja, Renfjäll och Borgfjäll. Ja, radarparet. Båda har rapporterat in med sms till Expressen att de har brutit sina tidigare förhållanden. Ja. Och startat nya. Det är väl bra. Ja, nej, men Jan Guillou, jag vet inte, jag har aldrig riktigt fått kläm på den mannen. Vad är han för en egentligen? Jan Guillou är ganska rolig att titta på i tv. När han satt, när det var det här, någon av de här SD-skandalerna, skulle han sitta och prata om näthat. Och då satt han i webb-tv och pratade om näthat. Och han var ganska rolig. Han gick ju fruktansvärt hårt mot SD och sa att de var små skitnödiga pojkar som aldrig fick ligga. Vad han sa. Då sa folk, så där kan du inte säga. Och då sa han, det kan jag visst. Så att han är ju rolig där. Och så satt han och tryckte in en... Han gick igenom 2,5 snusdosa på en timma. Han bara satt och tryckte upp mer och mer snus. Och sen typ fläppade han ut ner på golvet. Och programledaren såg helt förskräckt ut. Så tryckte han upp mer snus och satt där. Jo, ja. Nej, SD, alltså det är de här grabbarna. De är ju inte så smarta. Va? Så höll han på sig. Så han är ju skärmig att se. Men han är ju ett jädra troll själv. Ja, han är ju självgod utan dess like. Och han tror att han vet allt. Så att han kan ju prata om vad som helst. Något intressant jag snubblade på när jag googla runt lite var ju att han har skrivit den boken Ondskan, som är ju ganska gräslig, som han hävdar är till stor del biografisk då. Men det har ju gått ut ganska många från hans som var med under hans ungdom och sagt att det där är väldigt mycket hittepå. Och jag vet inte om man ska värdera det, men ja, vad ska man säga? Jan Guillou tycks han målar en bild av sig själv och sen lever han i enlighet med den, tror jag, på ett eller annat sätt. Han kanske har fått lite dåligt minne på äldre dagar. Kan vara så.
något han däremot garanterat utsatts för var att sitta i fängelse på grund av IB-affären. Och där tog han ju ställning mot den svenska staten, vilket han tycker är rimligt. Som han gjorde det för, återigen, för ryska eller inte, det vet jag inte. Det kan vara så att Johan Guillou är vårt största ryska nättroll. Just det. Vi kan avsluta med att konstatera att när Jan blir gammal så kanske han blir religiös. Ja. Man kunde ju hoppas. Nåväl, apropå Ryssland. Boris Nemtsov. Han dog tyvärr nyligen. Jag hade inte hört talas om honom förrän han dog, och det är ju ofta så. Ja, den är store förespråkare för demokrati i Ryssland, va? Ja, han var ju någon känd, välkänd inom oppositionen mot Putin då, och ja, relativt öppen kritiker. Blev skjuten med fyra kulor eller någonting på öppen gata. Och han, jag tror att han hade en ukrainsk skönhetsmodell vid sin sida när det här hände. Jag vet inte om det är relevant för historien överhuvudtaget. Mm. Vem är skyldig? Ja. Det är ju intressant. Jag vet inte vad jag ska säga. Självklart är det ju... Bor man i en relativt tråkig stat med en relativt tråkig statsmakt så ligger det ju inte särskilt långt ifrån att misstänka att någon från statsmakten. Men sen ska man också komma ihåg att det finns så mycket korruption i Ryssland, så det fanns garanterat väldigt mycket grupper som... Jag är övertygad att det finns ganska många fler än Putin man kan göra sig ovän med i Ryssland. Så att Putin skulle sagt, hörni, ni kan väl ringa och offa den där Boris Nemtsov, det ser inte som sannolikt. Alltså, om man skulle se det som ett schackdrag så vore det extremt olistigt. Med tanke på just, den reaktion som vi har sett i västmedier, att det här är, ja. Man drar absolut direkt slutsatsen att det här är Putin som, om inte han själv har varit med i den här drive-by-skjutningen, så har han åtminstone beordrat den. Alltså, ska vi prata konspirationsteoretiskt, om vi nu ska göra det här, mest sannolikt är att det är en rysk nationalist som har skjutit honom för att eskalera situationen mellan Ryssland och väst. Men samtidigt, det kan mycket väl ha varit någon från deras säkerhets... De heter inte KGB längre, de heter... Bah, men dåligt har man ju inte kunnat det. Ja. Deras säkerhetspolis, det kan ha varit det kan ha varit någon som var helt orelaterad, det kan i till nöds ha varit någon utländsk konstig konspiratör. Det finns väldigt många alternativ. Det man väl ska säga är att det är väl ingen mening med att dra slutsatser omedelbart. Man brukar i de flesta fall vänta på någon form av utredning innan man uttalar sig, men det har ingen velat göra i det här fallet. Nej, det har varit väldigt snabbt hopp till slutsatserna, och jag vet inte, med den logiken så tycker jag vi kan dra slutsatsen att det var Ulf Adelsson som sköt Palme. Och det var också Fredrik Reinfeldt som låg bakom mordet på Anna Lindh. Alla var politiska motståndare. Ja, om man nu ska teoretisera lite. Ja. Ja, nej, men vi lämnar öppet för att Putin ligger bakom. Vi lämnar också öppet för att det inte är han som ligger bakom direkt. Men det intressanta är de reaktioner som kommer utifrån Ryssland. Sen kan jag också säga, vad spelar det egentligen för roll? Alla vet att Ryssland är korrumperat. Alla vet att det är en låtsas demokrati. Alla vet att Putin har jävligt mycket dumheter för sig. Borde man inte istället säga att det är väldigt tråkigt att någon som åtminstone var i någon utsträckning frispråkig dog? Kanske för vad han sa, kanske inte, men det är tråkigt att han dog. Man kanske skulle fokusera på det. Jag vet inte. Just ja. Säg inte false flag flera gånger. Snälla rara. Jag orkar inte med begreppet. Northwood Palmstjärna tänker jag kalla mig från mig nu. Det var alltså jag som mördade Palme och stod bakom Operation Northwood-dokumenten. Trolljägare Northwood Palmstjärna. Undan det säger detta. Det är mitt agentnamn. Mm. Jag tänkte hoppa lite och komma fram till Expressen. Det finns en krönikör som heter Anna Dahlberg som ibland skriver rätt bra saker. Och nu har hon skrivit någonting rätt bra. Vad hon egentligen har gjort är att hon påpekar att många av de här fantastiska reformerna som den borgerliga regimen införde har lett till grov kriminalitet. Och vi pratar inte bara mutbrott och den typen av grejer, utan vi pratar om hot, dödshot och eventuellt rekrytering till islamistiska terroristgrupper. Allt tack vare att man har skapat korporatistiska system där småbus kan tjäna pengar på invandring. Mm. För den som inte hängde med där, det här rör sig alltså om bland annat etableringslotsar.
där man på entreprenad lägger ut att vilken idiot som helst kan få jättemycket betalt för att låtsas att han kan hjälpa en nyanländ invandrare att få jobb. De här etableringslotsarna har då börjat köpa, muta folk så att de ska välja just dem, och så har de börjat hota varandra. Och det har inkommit rena dödshot, som vilket ledde till att Arbetsförmedlingen till slut, utan regeringsbeslut, sa det upp alla kontrakt med alla så kallade etableringslotsar, för det visade att det var en hög med kriminella. Och ja, vad händer när man ger ut gratis statliga pengar? Vilka kommer trilla, springa dit och vilja ha? Ja, det här är ju välfärdsstatens dilemma. Ett av dem. Här är några exempel. Det är så här... Ja. Ja. Nej, det här... Det är så här välfärdsstaten löser integrationsproblem. Ja. Man betalar kriminella för att fixa så att folk blir integrerade. Den här gör jag. Ett vanligt brottsupplägg har varit att sätta skyhöga löner. Låt säga 50 000 kronor i månaden för en långtidsarbetslös vaktmästare. Varav Arbetsförmedlingen snällt har betalt ut 2/3 av lönekostnaden. I den mån något jobb överhuvudtaget har utförts får den anställde bara en bråkdel av bytet. Alltså det här är ju sånt som man kan räkna ut vid skrivbordet. Innan man ens inför en sån här reform. Om man har lite fantasi. Men det är ju precis som fas 3. Vi betalar folk för att ge citat sysselsättning, slutcitat. Vad kommer dessa människor då göra? Ja, de kommer skapa sysselsättning. De kommer inte skapa jobb, skapa sysselsättning. Vilket är meningslösa sysslor som kostar så lite som möjligt. Och samtidigt ska man kassera in så mycket cash som möjligt från staten. Hur kan man inte förstå att det här kommer hända? Mm. Men alliansen tyckte att korporatism och så kallad nyliberalism var fint. När staten inte kan lösa, då lägger man ut problemen på entreprenad istället. Så får någon annan ta skulden när det går åt pepparn. Och staten är ju som att betala. Ja. Vad med skulle, våra pengar. Vad skulle kunna gå fel? Ja, du. Ja, vi kan väl avsluta på den fronten och säga att vi kan nu ha en öppen tävling om när Sverige utlyser statskonkurs nästa gång. Personligen tror jag att det ligger 10-12 år framåt i tiden, men ni kan få bidra med era gissningar. Tävlingen är slut när Sverige inte kan betala sina räkningar. Migrationsverket som skulle ha 18 miljarder till, va? Utöver de 48 miljarderna, ja. Mm. Detta trots att de har skrivit ner prognosen för hur många som kommer, flyktingar som kommer komma till Sverige. Intressant, eller hur? Mm. Så att nu rör det sig om, jag tror att de vill ha 118 eller 120 miljarder de närmaste åren. Det är sådana här siffror som är så höga så att dividera det här med 4,5 miljoner så får ni veta hur mycket det är per skattebetalare. Ni vill inte göra det här för att... Ja, jag gjorde det faktiskt. Den här ytterligare 18 miljarderna, det motsvarar ungefär 4 000 per skattebetalare. Mm. Och då har vi inte räknat med de tidigare beloppen. Och de 100 miljarder som kommer behövas krävas in extra om 2 år. Ja, och det är rent krasst så att man kan säga vad man vill om vad politikerna spenderar pengar på. Man kan ha många olika åsikter. Men Migrationsverket är det närmast vi kommer till ett svart hål. Eller ett slukhål. Ja, man häller i pengar, det blir aldrig fullt, det räcker aldrig till. Och så här går det när man skalar upp byråkratisk verksamhet in absurdum. Nej, det här har vi ju sagt förut, men det här kommer ju leda, det är det här som kommer knäcka den svenska välfärdsstaten till slut. Det är min teori. Ja. För att så länge som det finns en budgetpost som är helig så kommer den växa och växa och växa tills den slutar vara helig. Och det finns bara en helig budgetpost i dagsläget i Sverige. Andra perioder har funnits andra. Ja, det finns en till faktiskt. Vet du vad det är? Nej. Inte det försvaret i alla fall. Nej, det är inte det försvaret inte. Personlig assistans. Ja, assistansersättningen. Det är också en enorm post som det talas ännu mindre om. Den har exploderat till 5-6 gånger storleken på 10-15 år. Man får inte säga öppet att det fuskas något enormt med det här. Men antingen så har svenska befolkningen blivit döende på ett helt nytt sätt de senaste 15 åren. Eller så fuskas det något fruktansvärt med personlig assistans. Men det får man inte prata om och ingen vill utreda det, för man får inte ifrågasätta någon som har ett behov i det här landet. Men där har ni också ett hål som är... Jag tror att personlig assistans kostar lika mycket som försvaret, intressant nog. Fundera på det. Personlig assistans, försvaret. Ja. Allt utom det som staten säger vara sin kärnverksamhet. Försvar, försvara oss, ja. Polis, juridik. Sen, vacker dag, vi skulle kunna gå igenom alla de här områdena. Polis och sjukvård har aldrig haft så många poliser och så mycket sjukvårdspersonal som i Sverige. Och vad gäller polisen så har vi aldrig haft så få upprädda brott.
Och vad gäller sjukvårdspersonalen så har de aldrig träffat så få patienter. Så men, här går det och så här fortsätter det så länge staten styr. Men det blir nog ordning på polisen snart, för de har ju nationaliserat hela polisen nu så att den ska kunna komma närmare folket. Absolut, det är ju omorganiserat så nu är allting löst. Mm. Centralisering för att komma närmare folket. Ja, precis. Go state, go. Jag tror vi behöver lite mer välfärdsstat, Klaus. Vad tror du? Oh, ja. Då löser det sig. Ja. Vi höjer skatten så här 7-19% till. Sen kan det ju bara gå bra. Ja. Det är bara skattepengar som fattas innan nirvana uppnås. Nu har vi seglat in på dagens ämne. Ekonomiska dumheter och missförstånd. Det blir väl kanske lite mer missförstånd än dumheter. Så att vi stänger väl fåntratten där och ska diskutera lite ekonomiska konstigheter som folk får för sig hela tiden. Vart ska vi börja? Kan vi börja med att nämna Bastiat igen, som vi pratade om förut. Rekommenderar läsning av den uppsatsen han skrev, som heter på engelska What is seen and what is not seen. Och den här inspirerade sen Henry Hazlitt till att skriva sin Economics in One Lesson. Ska vi citera ur den till att börja med kanske? Ska vi göra det? Ja. Jag tror att vi funderar på om vi ska spara det till slutet, eller vad tror du? Ja, okej. Okay. Kan vi göra. Vi sparar det slut. Vi måste något att avsluta med. Men vi går till Bastiat. Ja, vi pratade ju förut om fönsterkrossningsproblemet. Det vill säga att skapa ekonomisk aktivitet leder inte nödvändigtvis till välstånd. Det vill säga om jag krossar en fönsterruta och därmed får glasmästaren inkomst som han sen kan köpa en ny kostym med i skräddarens butik, som han som fick fönstret krossat. Det vill säga att pengar flyttar runt. Det betyder inte att välstånd skapas. Vi står fortfarande med en krossad fönsterruta. Vi är en fönsterruta fattigare. Och nyckeln i det här resonemanget, liksom kärnan i det här, det är att man ska tänka. Jag tror att du kan förstå säkert 80%. Du kan nog själv räkna ut säkert 80% av alla ekonomiska frågor om du tänker i termer av resurser istället för pengar. Vilka resurser har bytt händer? Och i det här fallet så ser vi att visst, pengar har skyfflats runt, men de resurserna, vi har förlorat en fönsterruta. Och det här kan man tillämpa på nästan alla ekonomiska frågor. Så kan man själv förstå problemet. Den främsta moderna förespråkarna för de här idéerna är väl den amerikanska ekonomen Paul Krugman, som också har ett Nobelpris under bältet, som hävdar att staten måste slösa pengar på massa public works, som det heter i USA. Offentlig verksamhet kan vi nöja oss med att säga i Sverige. Satsningar. Och gärna, han har ju också lagt fram såna idéer som att det bästa som kunde hända vore om det utbröt intergalaktiskt världskrig, så vi var tvungna att kämpa mot aliens, för jädrar vilken ekonomisk verksamhet det skulle bli då. Vad mycket vi skulle behöva lägga på vapen och kämpa mot aliens. Precis. Det vore jättebra för ekonomin. Och vi skulle få ransoneringskort och köpa en limpa varannan vecka och sådär. Det är jättebra. Men ekonomin skulle gå jättebra. Ja. Det finns en annan intressant sak. De tål att nämnas. Ibland när man kollar på statistik över ekonomisk verksamhet, och det är notoriskt dålig statistik, alltså BNP, så ser det ut som att USA drogs ur den stora depressionen av andra världskriget. Att ekonomin går jättedåligt och sen börjar andra världskriget och man röstar upp och ekonomin går fantastiskt bra. Och då har många dragit den här slutsatsen att ja, men om man drar igång ett krigsmaskineri eller någonting så går ekonomin bättre. Det finns två faktorer som den här statistiken missar. Det första är att privat konsumtion, alltså det vi själva köper och säljer och handlar, den sjönk under hela andra världskriget för att alla resurserna gick till krigsmaskineriet. Så att ekonomin i form av total output må ha gått upp för att man tillverkade så förbaskat mycket bomber och granater. Men för vanligt folk, för alla som levde i ekonomin, så blev det sämre. Och det andra är ett intressant fenomen. Staten vet ju inte vad för pris den ska sätta på saker. Så att staten kan ju inte tillverka krigsmaterial eller någonting själv, utan den köper ju in det från fabriker. Och då har han i princip tvungen att fråga företagarna, hur mycket kostar det dig att tillverka 200 pansarvagnar? Och ni kan gissa ungefär vad de svarar.
Och då blir det så att saker säljs till krigsmaterial säljs till fruktansvärda överpriser. Vilket gör att det ser ut som ekonomin går jättebra, för BNP har ju stigit. Och i själva verket så är det en stor luftpastej. Ja, det är påhittade priser som ligger till grund för de här kalkylerna. Mm. Finns ju ingen, finns ingen marknad för stridsvagnar annat än köpare än säljare. Om jag börjar sälja dammrottor för 10 miljarder stycket till staten, så visst fasen kommer BNP gå upp. Har vi blivit rikare av det här? Sannolikt inte. Och om man kunde bli rik av att ha sönder saker, så borde ju Japan varit fruktansvärt rika efter andra världskriget, med tanke på vad man gjorde mot dem. Särskilt i regionen Hiroshima måste ju ha haft en fantastisk ekonomi. Tänk hur mycket de var tvungna att bygga upp. Tänk all sysselsättning. Ja, all sysselsättning. That's sysselsättning. Mm. Mm. Det var Bastiat. Vi kan väl börja med en... Ska vi ta en... Frågan om Sveriges fantastiska exportberoende. Mm. Man får ju ofta intrycket av att Sverige nästan är unikt exportberoende i hela världen. Eftersom vi är en så liten ekonomi. Mm. Hur ska man förstå det? Ja, till att börja med är det så att nu har vi i och för sig det som kallas för handelsöverskott. Men generellt gäller att om man exporterar saker så måste man även importera saker. Om du tillverkar saker som någon annan vill ha, så gör du det sannolikt för att någon annan tillverkar någonting du vill ha. Och jag skulle vilja se, finns det någon nation på jorden som inte exporterar och importerar? Det skulle vara Nordkorea då. Till och med Nordkorea gör det, tror jag. Så ja, de köper grejer från Sverige. Exportkreditnämnden går in och garanterar Nordkoreas kreditvärdighet. Ja. Till Ericsson och liknande. Mm. Om man ska se det på så sätt, så är alla länder exportberoende. Men nu kanske man menar då att, jag vet inte, menar man att Sverige exporterar så mycket i förhållande till hur få vi är? Är det det som är argumentet? Ja, så stor del av vår ekonomi går på export. Så att vi måste gynna exporten. Det är det som är själva tanken här. Därför att så många av våra så mycket av vår sysselsättning beror av att vi kan exportera. Men det är så här. Jag brukar se det så här. Om du tar en enkel, vanlig människa. Han skulle kunna vara helt självförsörjande. Men han skulle ha fullt upp att hela dagarna gå omkring och odla jorden. Eller samla rötter eller plocka bär eller vad som helst. Då är han helt självförsörjande. Men vill han höja sin levnadsstandard, då kommer han vara beroende av andra människor. Han kommer vara beroende att kunna specialisera sig och byta, handla med någon som också har specialiserat sig. För på det sättet så blir båda effektivare och får överskott som de kan byta med varandra. Lägger vi sen till en tredje person som specialiserar sig på någonting annat, då kan du ytterligare öka välståndet för de här personerna om de handlar med varandra. Och det är det som är själva grejen med specialisering, att du blir effektivare och kan göra mer. Men du blir så pass effektiv att du producerar mer än du själv kan göra av med. Men det här överskottet byter du mot någon annan istället. Och på det här sättet kan man då utöka cirklarna. Ja, om du vill ha en hög levnadsstandard, så är du beroende av att kunna byta med andra människor. Och ju mer man specialiserar sig, ju mer alla specialiserar sig, desto mer produktiv blir man och desto mer har man att byta med. Och sen kan du då rita en godtycklig gräns runt de här tre personerna. Säga att okay, de här personerna utgör en ekonomi. Då kan man säga att okay, de byter med varandra fulla muggar hela dagarna. Men de är inte exportberoende därför att de byter inte med någon som är utanför den här cirkeln. Men så kanske de vid något tillfälle då börjar byta med någon utanför. Ja, då blir de plötsligt exportberoende. Men vi kan också inkludera den här fjärde personen i den här gruppen, den här ekonomin, och säga att nu tillhör han samma ekonomi. Och nu är de plötsligt inte exportberoende igen. Så hela den här idén om att en ekonomi är exportberoende, det är helt enkelt bara en konsekvens av vad man drar den här godtyckliga gränsen runt ekonomin. Därför alla
som vill ha en hög levnadsstandard är beroende av att kunna handla med andra. Om de sen befinner sig innanför landet eller utanför landet eller innanför en annan godtycklig gräns. Ja, det är som sagt godtyckligt. Men vi är alla som individer exportberoende, beroende av att kunna exportera vår egen produktion till andra för att kunna köpa av andra. Så det är klart, ett litet land på 5 personer för att upprätthålla en hög levnadsstandard kommer att vara extremt exportberoende. De kan specialisera sig på 5 saker. Ett stort land på 300 miljoner, individerna som individer kommer vara lika exportberoende, så att säga, som de i den lilla ekonomin. Men den stora ekonomin som helhet kan lösa sina affärstransaktioner internt till största delen och kommer vara mindre exportberoende. Så att det är egentligen, det är ett nonsensresonemang egentligen. Det är det absolut. Sen ska man veta att en del av de här skevheterna som uppstår i handelsbalansen har väldigt mycket att göra med det faktum att vi har så kallade flytande valutor nu för tiden. Valutor som kan byta valutakurs mot varandra. Och det ses som ett gigantiskt framsteg, och jag börjar undra om det inte är en gigantisk förlust. För det är lite så här att en valuta som har flytande växelkurs är värd vad någon tycker att den är värd. Men vad som då händer om växelkurserna rör sig på grund av tillfälliga faktorer, på grund av att en stat gör något dumt, på grund av det ena eller andra, är att då påverkar det här priserna som företag säljer och köper mot varandra. Det vill säga att du minskar förutsägbarheten i priserna. Och då kan du få att ett företag kan konkurrera ut ett annat för att valutakurserna har rört sig till höger eller vänster. Det var den här anledningen som det var så fantastiskt bra att man hade en guldmyntfot över hela den civiliserade världen en gång i tiden. För vad som händer då rent naturligt är att om någon har ett så kallat handelsöverskott, om en person har det, om en region har det, om en nation har det, så flödar det ut varor och in guld. Personerna blir rikare, kan köpa mer, samtidigt stiger priserna där och sjunker någon annanstans, och det hela balanserar ut sig själv. Så att systemet är så att säga i balans. Det är det inte riktigt idag, skulle jag vilja påstå. Därav anledningen att folk vill driva ner värdet på sin valuta, för de tror att då kan de konkurrera med andra bättre. Och det kan de högst tillfälligt, kan de öka konkurrenskraften i någon mån i sina industrier. Samtidigt så i den mån industrierna behöver importvaror så minskar de konkurrenskraften. Så det är ju tveeggat svärd där. Men det leder till de här moderna myterna om att sänka sin valuta är bra, för då kan man öka exporten. Och alla säger att ja, men Sverige kom ur 90-talskrisen genom att valutan blev så billig så att vi kunde exportera jättemycket, och då blev vi rika på att skicka ut varor. Jag vet inte hur det funkar. Det här är ju det andra missförståndet som vi tar upp då idag. Det här med att en svag valuta är någonting bra. Jag vet inte, du som bor i Sverige, hur bra är det att svenska kronan har fallit 35% eller vad det är mot dollarn det senaste året? Känner du dig rikare? Nej, det lär ju inte bli bättre när jag tänker resa till USA den dag jag ska göra det. Men nej, visst, importpriserna, är allt som man vill importera är ju helt plötsligt dyrare, och det är ganska tråkigt. Och det som du säger, det är en tillfällig effekt. Lite att liksom pinka i brallan för att hålla värmen. Därför att vi är lika mycket som vi är exportberoende är vi importberoende, så även ett företag som exporterar är beroende av att importera. Och där, visst, han kan vinna kortsiktigt på att valutan sjunker och han får sälja mer då. Men det biter honom i svansen när han ska köpa råvaror sen. Alltså hela resonemanget, det merkantilistiska resonemanget, kom ifrån en tid där man skulle producera saker, man skulle exportera dem för att få in guld, för med guldet kunde man betala soldater och då blev man en stor och mäktig nation. Det är i princip därifrån resonemanget kommer. Den som hade mest guld, han hade råd med mest soldater, och då kunde han inta grannen. Men det var aldrig något tal om att det skulle vara bättre för vanligt folk att skicka ut sina varor och att bli beskattade högre så att kungen kunde bedriva krig. Ja, och det här var Adam Smiths stora bidrag egentligen. Inte så mycket ekonomisk teori kanske, men just det här att han tog död på idén om merkantilism. Han fick folk att förstå att nej, det är inte ett nollsummespel när vi talar ekonomi. Det är det när vi talar krig, men inte när vi talar ekonomi. Alla kan vinna samtidigt. Precis. Det här är också relaterat med en annan felaktig idé. Och det är det här då att
Sverige ska vara självförsörjande eller ett land ska vara självförsörjande. Vi ska alltså exportera så mycket vi kan. Och för det är det bra att sänka, förstöra sin valuta. Men samtidigt som vi exporterar så ska vi vara självförsörjande. Vi ska alltså inte importera. Vi ska inte vara beroende av import helst. Finns det vissa som hävdar. Det är ju tillbaka till ren merkantilism. Förutom att här får vi inte in någonting guld. För att vi har inget guld som backar valutor längre. Och det här är återigen en sån här krigsteori. I krig är det bra att vara självförsörjande. För att handel tenderar att upphöra och bli mycket svårare under krig. Så i krigssituationer så finns det en anledning att vara självförsörjande. Men då är det en förberedelse inför krig att vara självförsörjande, ska man veta. Det är det enda syftet det fyller. Precis. Här finns det faktiskt då en avvägning. Som du säger. Vid risk och fara och katastrofer, då är det bra att ha produktion nära sig och vara självförsörjande. Men det är också intressant då, det är ju staten som driver på sån här idé ofta. Och samtidigt är det staten som drar in oss i diverse krig. Så hade vi inte krigsproblematiken, så fanns det egentligen inget, det finns egentligen ingen mening med att vara självförsörjande på det sättet. Nej. Men det finns för att vara hållbart i katastrofsituationer så är det bra att ha en viss grad av självförsörjning. Men det finns egentligen inget annat, det finns inget ekonomiskt, ingen ekonomisk anledning till det hela. Nej, jag har ju funderat på det där om jag som person skulle kunna bli självförsörjande, så jag har försökt räkna lite på det. Och det är teoretiskt sett möjligt och jag skulle bli fruktansvärt fattigare. Att jag jobbar med något specialiserat som en liten del av befolkningen ägnar sig åt och får lön för det, gör att min levnadsstandard är i runda slängar 10 gånger högre än om jag var självförsörjande. Och i någon utsträckning så gäller det nation också. Det blir ju naturligtvis så att bara för att vara självförsörjande så behöver ju inte en nation ägna all tid åt jordbruk. Men i någon mån så offrar du specialiseringen för att kunna bli självförsörjande. Du behöver fler bönder och de här, man behöver artificiellt höja priserna för att det här ska bli hållbart och så vidare. Och då offrar du någonting annat. Så att, är man rädd för krig? Ja, fast då kanske man ska bli självförsörjande som person och inte som nation istället. Ja, precis. Det är ju klokt att som person vara, ha buffertar. Dels ha buffertar i form av pengar, men också kanske en del buffertar i form av extra mat hemma, om det är så. Ja, oväder kan ju alltid komma. Men sen ser man ju också i krigsdrabbade länder. Om vi kollar på Ukraina, som är till vissa delar krigsdrabbat. Så länge inte hela världen drabbas av krig, så tenderar handel över gränsen att fortsätta. Deras största problem är att de inte har pengar till att köpa saker i dagsläget. Deras valuta går åt pepparn. De kan inte komma till jobbet för att tjäna några pengar och så vidare. Det är mycket där som problematiken ligger vid krig. Det är bara vid en total invasion och utrotningskrig som man riskerar att behöva kunna försörja sig själv på mat. Precis. Om ryssen invaderar så tror jag att danskarna kommer att sälja oss grisar. Då måste man ju säga att dansk fulgris och det vägrar jag, så att jag får svälta ihjäl istället. Sen tycker jag ju som månskens, inte bonde eller att ta i kanske, men odla lite grann. En klok sak att göra, att kunna. Ja, jag vet att du sysslar ju också med det, men det är väldigt tillfredsställande. Det är bra för sinnesfriden, det tycker jag. Ja. Absolut. Det ger en viss förståelse för ändå hur långt vi har kommit när man står där med fingrarna i jorden och kommer fram till att ja, det här var ju, skulle jag göra det här dagen lång så skulle jag vara ganska deprimerad. Då är man glad att man har kommit en bit som man kan göra en liten del av dagen istället för hela dagen. En gammal favorit, maskinerna tar över. Det luditiska favoritargumentet, maskinerna tar över, Klaus. Ja, det körde ju framtidsministern här med i veckan också. Där fick vi en framtidsministern, maskinerna tar över. Kan ni läsa om i veckan som fick, nummer 9. Och argumentet nu är ju att det här är ju inte nödvändigtvis dåligt, men hälften av alla jobb kommer att försvinna inom en 20-årsperiod. Och då säger jag, jaha, so what? Precis, so what? Jag skulle tro att det skulle inte förvåna mig de senaste 20 åren så har hälften av jobben försvunnit från de förra 20 åren. Det tror jag. Hur många kontorister tror du finns kvar? Hur många sekreterare?
Hur många telefonoperatörer, hur många som gör allt det där, som, hur många som sitter och registrerar ordrar på postorderföretag tror ni det finns i och med internet? Allt som datorer har lyckats åstadkomma de senaste 20 åren har kostat jobb och alla blev rikare av det. Så att, jag är inte så rädd för maskinerna. Nej, jag är mer rädd för en framtidsminister som står redo med politiska åtgärder för att rädda oss. Ja, det är lite tråkigare. Det skrämmer mig mera faktiskt. Vi kan ju förklara lite, för de som inte förstår det här, låt oss förklara. Säg att någon uppfinner en fantastisk maskin. Den här maskinen kan jobba dubbelt så mycket inom något område som en vanlig person. Företagare inser det här och börjar investera i såna här maskiner och producerar därmed mera till en lägre kostnad. Då ska vi kolla på vad som har hänt. Dels, en del resurser har gått till att utveckla maskinen. En del resurser går till att leverera maskinen. En del utgifter går till att reparera maskinen. Men låt oss anta att det fortfarande blir färre som behövs i nuvarande produktionsstruktur. Då ska vi komma ihåg att företagen som köper de här maskinerna, de gör vinst. Vad gör de med den här vinsten? Ja, de återinvesterar den i att producera mera saker. De driver ner priset på sina produkter för de konkurrerar med varandra. Och vips så börjar de anställa människor för att göra andra saker. För varje jobb som försvinner öppnas en ny möjlighet. För det är inga resurser som försvinner. Resurserna blir mer effektivt allokerade. Och det öppnas möjlighet för jobb någon annanstans på grund av vinsten som görs av effektiviseringen. Var det tillräckligt tydligt? Ja, det tycker jag. Och jag menar, i och med att de kan producera effektivare och konkurrera med varandra om de producerar effektivare, så blir det som produceras billigare. Så plötsligt har alla råd att köpa en disktrasa. Eller en bil. Eller någonting, va? Och det råder ju ingen brist på idéer att sätta folk i arbete med. Så att någon frigörs från en tråkig arbetsuppgift, ja, då kan någon annan anställa honom för en annan arbetsuppgift. Plötsligt så blir det kanske billigare att anställa den här personen, så att han har råd och han blir tillgänglig på arbetsmarknaden. Som vanligt kan vi ta argumentet med de 97% arbetslösa bönderna som Sveriges befolkning utgörs av. 97% av Sveriges befolkning borde varit bönder, men de är arbetslösa och gör något helt annat istället. Ja, de drar omkring på IT-företag och på raketforskningsinstitut och bioteknikföretag eller verkstadsbolag, arbetslösa från sina bondesysslor. Allt är de förbaskade traktorernas fel. Mm. Så att om man nu tror på det argumentet, ja, men köp då 2 dussin spadar och så går ni till närmaste byggarbetsplats och säger ni sluta använda maskiner. Ni förstör jobb här. Ta de här spadan och gräv istället. För arbetslöshetens skull. Och så kör du iväg med maskinen därifrån. Ja, montera ner den och förvandla den till modernistiska statyer. Ja, nej, maskinerna må ta över, men det är bra och inte dåligt. Kan ta en till. Mm. Arbetarna måste ha råd att köpa det de producerar. Det dök upp en marxist, en riktig marxist, i kommentarsfältet på Mises. Jag försökte få igång en liten debatt, men det gick sådär. Men då är ett vanligt argument för marxisterna att kapitalisterna, fabriksägarna, suger ut arbetarna för att de producerar ju massa saker, men de har inte råd att köpa dem för lönen de får. Och det här är ju hemskt. Ja, det är alltså någon slags måttstock på när någonting är rättvist. Att du ska kunna köpa allt som du producerar. Ja. Okej. Okay. Det har inte blivit enklare. Jag tror att det var Henry Ford eller någon som motiverade sina prissänkningar med att ja, men jag vill ju att arbetskraften ska kunna köpa sina bilar. Att vanligt folk ska råda att köpa sina bilar, till och med de som jobbar i fabriken var väl argumentet. I själva verket så var anledningen till att han sänkte priset på bilarna var för att kunna konkurrera ut sina konkurrenter. Men det sa han naturligtvis inte, utan han ville ju verka god och inte någon som tjänade pengar för att han var duktig företagare. Men ska vi förklara varför arbetarna inte behöver kunna köpa sina produkter? Mm, gärna. Ja, så är det jag som ska förklara det? Ja. Okej, då förklarar jag det så här. Förutsatt att arbetarna tar med sig sin egen fabrik till jobbet och dessutom väntar på att få lön tills de har producerat de här bilarna, det vill säga de monterar en hel bil, säljer den och får in pengarna, då är det rimligt att de kan betala för det. För att de två saker som en kapitalist, ondskefull fabriksägare, gör är å ena sidan att han bidrar med kapital, det vill säga fabriken, verktygen, säljorganisationen, allt sådant. Och för det andra, han ger folk betalt för saker som ännu inte är sålda. Det kan finnas allt från några dagar till flera års skillnad i tid från när en produkt börjar tillverkas
och faktiskt är färdig och pengarna då egentligen finns för att betala lönen. Därför blir det ränta på kapital och det blir ränta på risktagande och det blir ränta på att man betalar ut löner för saker som ännu inte är sålda. Därför ska pengarna gå till företagaren. Ja, alltså om arbetaren själv kunde utföra hela kedjan från början till slut och han satt på sin källare hemma och gjorde det, är det klart att han ska behålla alltihop. Men när man tar anställning, som du förklarade, då tar man ju kapitalistens resurser i anspråk. Som du säger, man får betalt i förskott, man får låna hans redskap. Och det är klart att det här är någonting som man rimligen ska betala för. Mm. Det finns ju en rörelse som den enda gången den uppstått i någon större utsträckning i Spanien. Anarkosyndikalisterna, berömda syndikalisterna, vars plan var att arbetarna skulle äga sina egna verktyg. Arbetarna skulle äga produktionsmedlen, inte via staten utan själva direkt. Och planen var då att det här skulle, man skulle beslagta alla fabriker och sen skulle delas ut solidariskt till arbetarna som skulle fortsätta arbeta och det skulle vara, allting skulle vara arbetarägda kollektiv och så vidare. Och problemet med det här är att ja, men nu springer vi in i det här att det finns ingen vinst utan du producerar, men hur ska arbetarna kunna räkna ut hur de ska bedriva verksamheten? Hur ska de kunna göra ekonomiska kalkyler? De äger en 2000-delars fabrik och de äger några verktyg. Och hur ska de veta hur de ska bedriva verksamheten? De har ju helt plötsligt tappat hela företagsorganisationen och står där med en bit fabrik som de ska driva. Är det inte det som datorn i himlen kan räkna ut? Ja, det är ju planen. Jag tror att både Mises och Murray Rothbard har kritiserat ekonomiska fundamenten för anarkosyndikalism och förklara att det är rent och skärt vansinne. Det enda som är vansinnigare än kommunistisk centralplanering är anarkosyndikalistisk icke-planering. Så det kan vara den dummaste ekonomiska idén någonsin. Det finns folk som kallar sig anarkister som är för det här. Det finns tyvärr en hel del folk som kallar sig anarkister som är för en massa andra dumheter också. Ja, vi förespråkar anarki för vuxna. Anarki för vuxna. En slogan som kommer i ert synfält snart. Mm. Ja, vi har ett par till. Vad tror du om den här, Klaus? Ökat sparande och minskad konsumtion är jättedåligt. Det hör man alltid under kriser. Folk sparar så mycket. Ekonomin går så dåligt. Ja, har vi inte. Jag läste till och med för några år sedan en insändare i en tidning, en lokaltidning. Där någon förklarade att de hade gjort sin ekonomiska plikt. De hade spenderat pengar istället för spara dem. Mm. Jag undrar om inte vi har pratat om den här för inte så länge sedan. När man sitter med resurser i handen så kan man göra två saker. Man kan äta upp dem. Eller man kan låta bli att äta upp dem. Om man äter upp dem så konsumerar man dem. Om man skjuter upp att äta upp dem så sparar man. Det är allt. Man har två val. Konsumera nu eller konsumera senare. Jag antar att du pratar om jordbruksresurser här och inte skiftnycklar och annat. Ja. Böcker kan man inte äta för de är så vinkelräta. Har du hört det någon gång? Nej. Okej. Så om din resurs är en bok så får du inte äta den, Klaus. Det är väldigt dåligt. Men har du hört den här då? Kunskap väger tungt, men är lätt att bära. Nej, det var ny. Mm. Många visdomsord i dagens avsnitt. Ja. Nåväl, nej, men istället för att reta oss med Klaus så ja. Ja, nej, men något förenklat så kan du alltså konsumera en resurs eller spara den. Och sen så har du naturligtvis en händelsekedja däremellan, från råvaror till att de blir någonting. Ja, utan att dyka ner i ränteteori så kan vi ju säga att om man sparar resurser så kommer folk ägna sig åt mer långsiktiga projekt. För det finns resurser sparade och då kan man göra långsiktiga saker. Man kan börja bygga en fabrik istället för att stå där och slamra med sin hammare. Man kan planera projekt som tar längre tid för det finns resurser sparade för att göra det här. Så naturligtvis kommer vi se en förskjutning mot mer långsiktiga projekt om folk sparar. Och likadant om folk sparar mindre, då blir det mer bråttom att tillverka saker för konsumtion. Och då överger man de långsiktiga projekten och börjar göra saker som producerar fort, även om det inte är lika effektivt. Man brukar säga det att om konsumtionen går ner så minskar
sysselsättningen. Men problemet är bara det att om jag låter bli att konsumera resurser och istället spara dem, det betyder att jag kan låta någon annan använda mina resurser så länge, eller istället för mig. Och då kan de resurserna användas till att producera kapital, det vill säga varor som prylar som används för att producera andra varor som i slutändan kan producera konsumtionsvaror. Det betyder att bara för att jag låter bli att konsumera så betyder inte det att den ekonomiska aktiviteten avstannar, utan den förskjuts till ett annat område. Den förskjuts till kapitalackumulering. Men Klaus, de lediga resurserna då? De hör vi jämt om. Om folk inte konsumerar så blir det ju lediga resurser. Tänkte inte på det nu. Nej, jag tänkte inte på det. Jag är en ledig resurs. Det är ju också en sån här vanföreställning att om folk kan spara och sen gör ingen någonting med pengarna. Det är ju en sån här vanlig keynesiansk vanföreställning att om alla sparar men ingen investerar. Som om det inte vore samma sak. Utan att folk bara lägger pengarna på hög och så händer ingenting. Och sen går alla bara och släpar händerna efter sig och ja... Men är det ju så att... Det här är typiskt idén om att det är att flytta pengar som är viktigt. Inte att producera varor. Just det. Varorna slutar ju inte skyfflas omkring och förädlas bara för att man sitter på sina pengar. Nej, och om det skulle vara så att alla sparar genom att ta massa pengar och skyffla in i madrassen. Ja, då kommer ju priserna bevisligen gå ner eftersom det är mindre pengar i cirkulation. Men priserna kommer även gå ner för de som försöker investera, så det kommer bli billigare med investeringar också. Och då kommer det så ske. Så att, ja, många missförstånd i ett när man säger att ökat sparande och minskad konsumtion är dåligt. Det finns ju en till. Ja, vänta. Innan vi lämnar den där, om du tänkte på någonting helt annat. Om du öppnar valfri makroekonomibok så brukar det här vara beviset för varför makro behövs. Ett av dem. Just nämligen det att ja, det går bra att på mikronivå, det vill säga individnivå eller företagsnivå, där går det bra att många människor sparar samtidigt. Men om alla sparar samtidigt, då stannar ekonomin. Och därför behöver vi makroekonomi. Som på ett mystiskt sätt vid någon gräns tar över när den andra ekonomiska teorin, mikroteorin, inte längre fungerar. När den bryter ihop. Och det är det här som är fel. Alla kan spara samtidigt. För att den ekonomiska aktiviteten övergår till att bli mera på kapitalområdet istället. Det är det här som brukar kallas för sparparadoxen. The paradox of thrift. Om för många sparar så blir det dåligt istället för bra. Ytterligare en sån här fin makroekonomisk myt som Keynes slog mynt av och sen förstörde ekonomisk teori i 40-50 år. Ja, läser man ekonomi på universitetet så mikroekonomin, den brukar ju vara, ja, den är väl hyfsad. Ja. Men makro, det är ju, ja, den kan man. Det finns ingen människa som begriper. Därför det är nonsens. Nonsens. Ska jag avsluta med min favorit? Det här tycker särskilt vänstern väldigt mycket om. Spekulation i råvaror och framförallt jordbruksråvaror är dåligt för de fattiga, och det är en form av utsugeri där man driver upp priserna på livsnödvändiga råvaror. Den här tycker jag om. För att den här är så vansinnig så det finns inte. Det är nämligen så att sista svältkatastrofen i västvärlden inträffade någon gång, jag tror att det är tidigt mitten av 1800-talet. Det var några dåliga skördeår, då hade man lite lokala svältkatastrofer. Sen dess har det inte funnits svältkatastrofer förutom i krigstid. Anledningen till det här är att man fick internationella marknader för spannmål och jordbruksprodukter. Och kort därefter började den så kallade marknaden för futures, alltså handel för kontrakt av saker som säljs i framtiden. Den ondskefulla spekulationen dök upp omedelbart. Spekulanterna sprang omkring och jagade priser och åkte ner och kollade hur skördarna skulle bli för att kunna spekulera upp eller ner priserna i förväg. Och det här anses då vara fruktansvärt hemskt och omoraliskt. Och samtidigt så är det anledningen till att vi inte har någon svält. För det är nämligen så att vad de här spekulanterna gör är att de ser till att driva upp priserna innan saker tar slut. Ser de en dålig skörd så driver de upp priserna omedelbart, för de vill tjäna pengar på det här. Och vad de gör då är att de leder till att folk
ändra sina konsumtionsmönster får inte ha slut på den här råvaran eller den här jordbruksprodukten. Och likadant ser de att det finns ett nästa år kommer bli ett jättestort överskott på någonting. Då säljer de fort som fasen och driver ner priserna för att folk ska köpa det här som det finns för mycket av istället för något annat. Istället för att den här, om det nu råkar vara socker som det finns för mycket av, då ska ligga och ruttna i något varuhus. Så spekulanterna, de gör inte det här för att de är någon goda altruister, utan de gör det här för att de vill tjäna pengar. Men de riskerar sina pengar för att driva priset i rätt riktning i förväg. Och det här gör att de förhindrar allsköns katastrofer som annars har varit med mänskligheten sedan tidernas begynnelse. Ja, de tar ju också en risk, för det är inte alls säkert att det här går som de har tänkt. Så duktiga spekulanter kan tjäna pengar på det här samtidigt som de gör en samhällstjänst. Dåliga spekulanter, de förlorar huset, de förlorar frun, de förlorar barnen och hunden och alltihop. Ja, och samtidigt är något som börjar bli vanligt hos vissa bönder, det är inte så vanligt i Sverige, men det är vanligt i vissa delar av världen, är att bönderna prissäkrar, som det heter, sin skörd. De säger att jag skulle vilja ställa till dagens pris, men jag vet inte om dagens pris gäller när jag ska skörda. Då säljer de sin skörd i förväg med ett så kallat futures contract, ett råvarukontrakt. Och enda anledningen till att de kan göra det här är att det finns en spekulant i andra änden som vill köpa det här kontraktet. Sen kanske priset går upp eller priset går ner, och det vet de inte. Men de behöver inte längre bry sig, utan de ägnar sig åt jordbruk och slipper bry sig om prisfluktuationerna. Och någon annan som är specialiserad på prisfluktuationer kan ta position på andra sidan. Mm. Och det här är inte bara jordbruk, utan det sker även i verkstadsindustrin. När man får en stor order, då säkrar man omedelbart alla priser på råvaror, stål och andra specialmetaller och sånt. Samtidigt som man vet priset man kommer sälja sin vara för i slutändan. Visst, du går miste om en möjlig uppsida om råvarorna visar sig bli billigare. Men å andra sidan så är du säker på att du kommer gå med vinst. Jag kan ta ett exempel som jag kan ha nämnt förut. Jag tror att det var 2010-2011 så stack priset på ris iväg något fruktansvärt. Och folk var livrädda, för det här är en basgröda för större delen av Asien. Och priset framförallt på ris, men även andra jordbruksråvaror, stack i taket. Man skrek om spekulanter och man skrek om det ena och det andra. Men vad som i princip hade hänt var att man hade insett att nästa års skörd kommer bli osedvanligt dålig. Och då började man pressa det här priset i taket. Och vad man i princip gjorde genom att pressa det här priset i taket var att undvika en svältkatastrof. För att hade man inte gjort det så hade riset tagit slut. Nu drev man upp priset så långt så att folk köpte andra saker. Och framförallt så att producenterna av ris fick alla incitament att försöka öka produktionen med alla medel möjliga. Så hade det inte varit för spekulanter, hade det inte varit för att priser på råvaror pressas så här, så hade vi haft svält i vissa delar av världen. När helt plötsligt saker hade varit slut. Ingen hade planerat med det. Råvaran är slut. Vad ska vi göra? Hitta en ersättningsråvara? Jag har inte råd. Och så vidare. Och sen naturligtvis så är det så att kapitalister är ju fantastiska på det sättet att de motarbetar ju konstant sig själva. Mitt favoritexempel är, ytterligare ett exempel jag dragit, priset på saffran. Det var något år som det var dålig skörd på saffran. Priset går upp i taket. Alla börjar prata om hur hemskt det är för saffranspriset. Och vad gör saffranstillverkarna? Är de expanderande och fantastiskt? Så nästa år så driver de priset käpprätt ner i golvet. För alla saffransverkare, nu ska vi slå mynt av det här. Och så konkurrerar de ut varandra så mycket som de pressar ner priset i golvet. Så jag tror inte de tjänade så mycket på det där. Men vad de däremot såg till var att det var fanns tillräckligt med saffran. Och billigt. Ja. Så att låt dem hålla på. Konsumenterna vinner på det här. Och det här är rätt fascinerande. Jag som är lite ekonomnörd, va? Jag kan ibland titta ut över samhället och ekonomin och ser allt som skyfflas runt. Och jag kan gå in i en butik och tänka alla fantastiska saker som finns här. Nästan lite rörd över att det här funkar. Liksom. Nästan som Åsa Linderborg när Berlinmuren föll. Nästan så. Nästan en tår i ögat. Ja, och jag tycker det är så fantastiskt att se hur det här fungerar. Ingen människa har full koll över helheten. Men allt finns. Och det utvecklas. Jag tycker liksom, ja, det är oerhört fascinerande. Skillnaden är att vi tycker om ett imperium av frivilliga val och fantastisk samordning. Åsa Linderborg saknar ett imperium av k-pistar, taggtråd och murar. Ja, det är inte så. Det är ganska nära våra ideal, men inte riktigt. Nej, inte riktigt. Åsa,
Det blir bättre. Precis. När vi ändå pratar om spekulation så har jag en av mina favoritgrejer här också. Mm. Spekulanter har en annan funktion också, förutom att jämna ut priser. De har en funktion där de avslöjar bedrägeri. Som ett första exempel ska vi tänka oss en bank, en guldbank som sysslar med fractional reserves. Snälla, någon ge mig ett bra svenskt ord för det, men i alla fall. Fraktionella reserver, nej det blir inte bättre än så. Bråkdelsreserver, det är det närmaste jag kommit. Men om det är någon som har ett bättre så utlyser vi ett pris, en t-shirt. Bråkdelsbankiren Bengt bakar betydligt bättre bullar. Ja, precis. Det börjar bli sent på natten, ja. Jag ber om ursäkt. Nej, men i alla fall. En guldbank som har sedlar utestående på sin guldreserv. Om det nu är så att folk börjar misstänka att det fattas guld i valvet här i jämförelse med sedlarna, det vill säga att den här bankiren bedriver fractional reserves. Vad gör man då som spekulant? Jo, man lånar guld. Man lånar av den här bankiren sedlar, gärna. Och sen sprider man ett rykte om att det här är en bråkdelsbank, varvid folk rusar till banken och hämtar ut sina sedlar. Och om den här banken då visar sig vara en fifflare, så kommer sedlarnas värde att gå mot noll. Eller åtminstone falla kraftigt. Vilket då gör att det är lätt att betala tillbaka det här lånet sen. Om det ens behövs, om banken ens finns kvar. Så en spekulants uppgift är också att avslöja den här typen av bedrägeri. Och det här fungerar även på nationsnivå. Med nationella valutor. Nu tänker jag ta exemplet som jag satt och ruvade på här. Nej, du ska få ta det exemplet själv. Men låt mig ta mekaniken först. Om man misstänker att ett lands tillstånd är dåligt. Det vill säga att efterfrågan på den här landets valuta kommer att gå ner. Då kommer man återigen ta lån i den här valutan och hoppas på att dess värde sjunker. Och när man gör det här så kommer man då väcka uppmärksamhet från andra spekulanter och andra aktörer runt omkring som kommer göra samma sak. Och på det här sättet så kommer, om man då har rätt så har man stora pengar att tjäna, har man fel så har man stora pengar att förlora. Men det här också avslöjar på samma sätt tillståndet i en lands ekonomi och dess valuta. Och det gör det svårare för politiker och centralbankier att manipulera valutan på samma sätt. Dock brukar det heta att spekulanterna har förstört vår valuta. En spekulant kan inte förstöra en valuta om den inte redan är förstörd. Ja. Det enda de kan göra är att avslöja ett bedrägeri som redan har skett. På samma sätt som en guldbankir. Om han inte bedriver fraktionella reserver, då är det ingen fara att folk går och hämtar ut sina pengar. Och spekulanten, han har förlorat. Han har inte vunnit någonting på det här. Han har förlorat sitt rykte snarare. Men som sagt, bedriver man ett bedrägeri, då ska man passa sig för spekulanter. Gör man det inte så har man ingenting att frukta. Exemplet jag tänkte dra var att den här berömda finansmannen, numera filantropen George Soros, gjorde ju det här mot Bank of England och vann. Han lär även ha gjort det i viss del mot svenska kronan. Han visste att man försökte hålla växelkurser som inte höll för att man hade saboterat sin egen valuta. Så han gjorde just det. Han lånade och sålde och lånade och sålde och lånade och sålde. Och hade han misslyckats med det här så hade han varit konkursfärdig. Men han visste att han hade rätt. Så han pressade valutan tills Bank of England gav upp. Om man kollar på rubeln, ryska rubeln nyligen, så du kollar på valutakursrörelsen. Och vad du ser för några månader sedan var att den började antas en parabolisk nivå. Och det är spekulanterna som förutspår att landets valuta kommer gå mot värdelöst. Så de, så att säga, anfaller, som det heter. I själva verket de lånar och säljer på öppna marknaden.
Och det såg ut som de skulle lyckas. Vad de tvingade fram var att Ryssland gjorde vad som krävdes för att rädda sin valuta, minst vid den punkten. Och det var att höja räntan till 17%. Men vad du såg också var vad som händer när spekulanterna har fel. De blir slarvsylta. Under en enda dag så rörde sig rubeln upp och ner nästan 20%. Det såg ut som de skulle vinna, och sen så vände det från att rubeln låg på 80 rubel per dollar och rasade den till 65 eller någonting. Och det flög döda spekulanter över hela börsen. Så det här är jättekul att se om man vet vad det innebär när de där rörelserna händer. Man kan liksom se det i realtid. Man vet att här sprängdes det en hedgefond, här gick ett antal spekulanter i konkurs och så vidare och så vidare. Ja, det var ju många som exploderade när schweizerfrancen släpptes mot, från euron också. Ja, de var lite mer synd om, för att de, eller nej, det var inte särskilt, det är aldrig synd om spekulanterna på det sättet. De hade förutsatt att Schweiz skulle fortsätta med en idiotpolitik, och schweizarna sa nej, vi tänker inte fortsätta med det här vansinnigt mer. Det vill säga knyta sin valuta till euron, och då du fick samma rörelse där, du såg en helt vansinnig rörelse och sen stabilisera sig. Och det är spekulanter som förlorar alla sina pengar, så att de riskerar skjortan och mer därtill, och det ser ganska kul ut när de flyger i luften. Det är... Så kul kan ni ha när ni kollar på valutakurser i framtiden, kom ihåg det. Ja, men det är viktigt här, liksom sammanfattningen. Spekulanterna har en hygienisk, en marknadshygienisk uppgift. Att hålla rent från bedrägerier, från politiker och andra typer av fifflare. De exponerar bedrägerier. Om de har rätt. Det är en, ja, de sprider information som annars inte var tillgänglig, helt enkelt. Mm. Ska vi sluta där för dagen kanske? Och ta det där citatet? Ja. Då är det Henry Hazlitt från den fantastiska Economics in One Lesson. Och har man inte läst den, så spring och gör det genast. Det är obligatorisk läsning på den här kanalen. Det är faktiskt så att även om vi rekommenderar alla Mises böcker, så ska man börja någonstans, så är det här man börjar. Det är världens bästa bok om ekonomi, helt enkelt. Världens bästa introduktion till ekonomi. Ja, man lär sig tänka i termer av resurser istället för pengar. Och det är nyckeln till att förstå hur saker funkar. Nåväl, Henry Hazlitt talar lite om det där med kredit och vem som man ska ge krediter. Han säger så här, citat. Det finns en konstig idé som alla monetära knäppjökar tror på. Att kredit är något som en bankir ger till någon. Tvärtom är kredit något en man redan har. Han har det kanske för att han har säljbara tillgångar, större än beloppet man önskar låna. Eller så har han kredit för att hans karaktär och tidigare historia har tjänat in den. Kredit tar han med sig in i banken. Det är därför bankiren ger honom ett lån. Bankiren ger ingen någonting gratis. Ja, bra. Ja, så är det. Mm. Antingen är man kreditvärdig eller så är man det inte, men det är ingenting som man kan ändra på egentligen. Det var avsnitt 45, ekonomiska missförstånd. Hoppas ni hade ungefär lika kul som vi hade. Mer snart. Ja, hoppas att återkomma inom kort igen. Ha det bra till dess. Glöm inte datumet, Klaus. Just det. Vi måste komma ut med en blänkare snart. Freedom Fest, 23 maj, lördag. Freedomfest.se. Anmäl sig omedelbums. Så vi får se er i egna höga personer och skaka tass. Precis. Klaus är den som är lite större, jag är den som är lite mindre. Vi kanske kommer att ha fåniga mössor där det står våra namn. Nej, det kommer vi inte. Kommer vi inte. Nej. Ja, men gör det genast. Och så hörs vi snart igen. Hej så länge. Tack för oss.